I Duke Ellingtons Sacred Concerts så är det två sånger som ställer två frågor. Is God a three-letter word for love? Is love a four-letter word for God? Översatt och omräknat blir det: är Gud ett trebokstavsord för kärlek? Är kärlek ett sexbokstavsord för Gud? Ja, skulle aposteln Johannes kunnat besvara de frågorna. För han skriver i sitt första brev: Gud är kärlek, och den som förblir i kärleken förblir i Gud och Gud i honom. Just detta bibelord kommer att läsas på söndag den 50 påsktiden, och då predikar Josef Edebol, som är åter efter en tid av ledighet för studier. Honom kan man höra i Mariakyrkan klockan 8.30 och 11.14 i Haga. 11-mässan den livestreamas. En kvalificering kan behöva göras när man talar om att det finns en identitet mellan Gud och kärleken. Det är inte ett sätt att säga att Gud egentligen inte finns som en person, men att våra vackra erfarenheter av kärlek på jorden kan kallas gudomliga. Att Gud är kärlek uppfattar vi genom att ta till oss budskapet från Bibeln att Gud älskar oss och att han har älskat oss så mycket att han sänt sin son Jesus Kristus, som ger sitt liv för oss, som går i döden för att rädda oss till det eviga livet. Korset är därför den starkaste bilden av kärleken. För korset är på en gång en bild av ett offer och av en öppen famn. Duke Ellington-sångerna pekar också på en annan sak, nämligen att när människor visar varandra kärlek, godhet och omsorg, så är Gud på ett hemlighetsfullt sätt närvarande i den goda kärlek som människor visar varandra. En gammal kristen sång uttrycker det med orden: där barmhärtighet och kärlek råder, där är Gud. På söndag är gudstjänstens tema att växa i tron, vilket påminner oss om att vi aldrig är färdigvuxna i vår tro. Att det finns mer att upptäcka i tron, precis som i livet för övrigt. Vår kyrka och församlingsgemenskap vill alltid för oss vara en växtplats där vi kan växa i tro, i hopp och i kärlek. Jag önskar dig en trevlig helg. Gud välsigne dig.